Välkommen till internetdagarna, Sissela Natli. Var befinner du dig idag? Tack snälla, jag befinner mig faktiskt i min sons sovrum med skateboards på väggarna här. Men jag har försökt göra det så lite distraherande som möjligt i bakgrunden. Okej, härligt. Varsågod, scenen är din. Tack snälla. Ska vi se om jag också kommer till delning här, förhoppningsvis. Precis som du sa här, det här är ju den nya verkligheten. Vi lever helt integrerat med våra skärmar, inte minst sedan smartphonen kom in i våra liv ungefär 10 år sedan. Så barn som växer upp nu har ju haft det här hela livet och förstår inte riktigt det vi pratar om när vi pratar om den här stora förändringen. Utan det är ju en självklar del av deras liv och det är det vi måste förhålla oss till som sagt. Jag närmar mig det här utifrån ett hälsoperspektiv, folkhälsoperspektiv. Vilka delar av den här nya digitala tekniken påverkar vårt mående? Våra tankar, våra känslor, inte bara under skolans tid utan även på fritiden. Och det är det som är en av vad jag ser som största utmaningarna med det här nya. Det är ju att vi är fullkomligt integrerade i våra skärmar, där vår personlighet, när vi är unga åtminstone, är till stor del där, lika mycket som här. Och vi kan få både hjälp med läxan i samma chatt som vi också kan få utstå mobbing till exempel. Och det här gör ju att det är extremt komplext. Och hur påverkar då den här nya formen av digitalisering som har kommit så nära, som har kommit in i våra händer, som är dygnet runt, hur påverkar den vårt mående? Vi har nog inte någon av oss missat de rapporter som har kommit de senaste 10 åren kring ungas psykiska välbefinnande och att vi är på en negativ trendkurva där. Och det här är ju någonting som jag bara vill uppmärksamma att det har pågått under längre tid. Så det här är från Folkhälsomyndighetens årliga rapporter när de tittar på skolbarns mående och från 85-mätningen till senaste då för 2 år sedan så ser vi en negativ utveckling där tjejer i större utsträckning än killar rapporterar nedstämdhet, symptom på oro, ångest och psykosomatiska symptom, att de kämpar med sina tankar och känslor. Och den här förändringen har ju pågått längre än smartphonen har funnits i våra liv till exempel, eller sociala medier, så att det är inte så enkelt som att vi mår sämre för att vi har fått sociala medier till exempel. Utan det här har pågått under längre tid. Men där vi 2009-2010 ser vi att det igen sticker iväg på något sätt. Och det här behöver man beforska ordentligt för att förstå vad det är exakt som har påverkat det här. Vad är det då som påverkar vårt psykiska välbefinnande? Jo, det är ju en blandning av saker som vi kan påverka och saker som vi inte kan påverka. En del är ju faktiskt våra gener. Så det är ju den ärftlighet och den sårbarhet som vi har. Där vårt temperament, vår personlighet, vissa av de här sakerna är ärftliga och svåra för oss att förändra. Det är heller inte det som har förändrats på bara 30 år. Sen är det den livssituation man har. Det här kan också vara till stor del svårt att påverka, särskilt om man är ung. Man väljer inte vilken del av landet man bor i eller vilken familj man växer upp i. Det kan vara så att man har en anhörig som mår dåligt eller att man har drabbats av en kronisk sjukdom till exempel. Alla de här sakerna är väldigt svåra att påverka. Det här förklarar också en liten del av vårt psykiska välbefinnande. Lite mindre än vad man tror, men ändå. Men det som vi alla kan vara med och påverka, även till viss del när man är ung, även om det är föräldrarnas ansvar att säkerställa bra förutsättningar för god hälsa till exempel, så är det ändå så att vi till stor del själva kontrollerar vad vi gör av våran tid. Vad vi lägger vår energi på, hur vi lever på en daglig basis. Det är någonting som vi alla kan påverka och det är ju väldigt hoppfullt att det här förklarar hela 40% av vårt psykiska välbefinnande. Och det innebär ju också att det förklarar en stor del av det som händer i hjärnan. För alla tankar och känslor, alla minnen, allt lärande som vi tar oss an är ju en konsekvens av att 2 nervceller faktiskt möts och signalerar till varandra. Och bygger nätverk där vi får mer och mer stabilt lagrad information.
ju mer vi upprepar saker. Så det vi gör ofta och mycket, det kommer få stabilt lagrad information i nätverk som får snabba automatiserade kopplingar. Och det här är ju det som är kunskap. När vi har byggt upp och repeterat samma sak tillräckligt många gånger, så har vi byggt ett stabilt lagrad information i ett nätverk som snabbt kan plockas fram igen. Och det vi vet om det som påverkar vårt mående, som vi själva kan agera på, det kan man beskriva enligt den här mentala tallriksmodellen. Det är 7 olika saker som vi behöver sträva mot att ha balans i för att må så bra som möjligt. Det är förstås motion. Det vet vi hur påtagligt det är för kropp och hjärna och mående om vi är stillasittande för lång tid. Sömn. Vi har ett stort sömnbehov där vi behöver sova en viss mängd timmar för att få rensa bort slaggprodukter, få den här återhämtningen vi behöver och liksom konsolidera de minnen och det lärande som vi håller på med på dagen. Det upprepas under natten. Och utan det så blir vi mer känslostyrda och mer irriterade och tenderar att tänka mera negativa tankar om vi har sömnbrist. Och det märks redan efter en dag. Så man kan sova igen, men på sikt blir det här en väldigt markant riskfaktor för depression till exempel. Hjärnvila. Vi behöver tid för återhämtning. Och då är det tid där vi inte också lyssnar på en podd till exempel. Utan verkligen tid där våra egna tankar studsar omkring. Och vi får chans att komma ner i varv och låta de tankarna som vill vara där, vara där. Det är också då enda gången vi kan komma på nya idéer till exempel. Relationer. Vi har grundläggande behov allihopa att känna oss meningsfulla, behövda, hörda och sedda. Och det här är universalt. Det går inte att komma ifrån. Vi behöver ha ett sammanhang där vi känner oss uppskattade och värderade. Meningsfulla aktiviteter. Vi behöver alla ha någonting som drar igång våra drivkrafter, som gör att vi känner att vi har något att se fram emot i veckan. Meningsfulla aktiviteter kan vara vad som helst som får den här effekten på dig. Det kan vara att sjunga i kör, det kan vara att gamea med ett lag, det kan vara att knyppla, vad som helst som gör att så här, yes, det här ska jag göra på onsdag och det ser jag fram emot. Fokustid, schysst fokustid, och det handlar ju både om i skolan eller själva lärandet. Vi vet att klara av skolan är en skyddande faktor för fortsatt psykiskt välmående. Och att förstå vilka förutsättningar man har till att fokusera är A och O för att kunna anpassa miljön också. Och vi behöver också ta det lugnt och chilla och ha återhämtning genom att få softa lite grann. Och här kan det vara vad som helst. Det kan vara lekfull pärlplattande, det kan vara sociala medier scrollande eller vad vi än känner där vi inte behöver prestera. Och är det något kreativt så ser man ytterligare välgörande effekter. Så det här akronymen här som står i SMARF, för att man lättare ska komma ihåg vilka är de här 7 tårtbitarna. SMARF bildas det tillsammans. Och vad kommer då avgöra vad vi riktar vår uppmärksamhet till? Vi har ju, vår hjärna är organiserad på ett visst sätt rent evolutionärt, och en del saker kan vi inte säga till så mycket om, utan överlevnadsfunktionerna, topp prio förstås, men nästa nivå rent evolutionärt är ju vårt känsloliv. Det är reptilhjärnan, det är de orange områdena som än idag styr mycket av vårt beteende. Och det gör att när så fort vi får aktivitet eller något som triggar igång vår nyfikenhet, vårt sökande efter belöningar och våra rädslor eller vår längtan efter att få känna samhörighet mycket idag. För det vi vill slippa är ju förstås de här sakerna. Vi vill inte ha tråkigt, vi vill inte känna förlust eller smärta och vi vill absolut inte hamna utanför. Så de här sakerna, när de triggar oss, då kommer det att dra vår uppmärksamhet. Vår viljestyrda, känsliga, nya, blott 40 000 år gamla möjlighet att kontrollera vår uppmärksamhet. Det är de här blåsträckade områdena som har med lärande att göra. Det är ju här vi kan förstå konsekvenser,
rikta och bibehålla vår uppmärksamhet till olika saker. Det är där vi lär oss. Det är där vi tänker smarta tankar, jobbar logiskt, abstrakt tänkande. Och vi har inte full kontroll över de här systemen. Så det är prio på saker som triggar de här djupare grundläggande känslostrukturerna. Och hur påverkar det då vårt lärande och vår möjlighet till att fokusera? Och vad innebär det för skolan? Jo, de tre steg som man måste gå igenom för att lära sig någonting är ju 1. Rikta sin uppmärksamhet till källan som man ska lära sig från. Tänka på den informationen i arbetsminnet. Och arbetsminnet är som en liten, liten hall. Och här kan vi inte hålla information särskilt länge. Utan antingen kommer det vara något som känns lite bekant så vi kan slänga in det i lagret, långtidsminnet och kroka i. Eller så måste vi upprepa det efter ungefär 20 sekunder om det inte ska läcka ut genom den där dörren igen. Och de här processerna, de här funktionerna är ganska avgörande i hur vi tar oss an information. Hur vi googlar. Man ser att de som har ett mer trångt utrymme i den här hallen, de googlar kortare tid. De nöjer sig snabbare med ett svar än de som har möjlighet att ha flera olika typer av information i arbetsminnet samtidigt. Flera källor till information som kan integrera. Och vi vet också att Lgr 11 har väldigt tung belastning just på uppmärksamhet, arbetsminne, integration av information. Analysera, argumentera, allt det här. Och vi har olika förutsättningar för det här. Det här påverkar förstås vår möjlighet till att lyckas också. Och man har sett då att blotta närvaron av mobiler till exempel påverkar vårt arbetsminne. Den här studien har blivit ganska omtalad, så ni känner kanske till den. När man slumpade studenter att göra just ett arbetsminnestest för att se hur mycket man kunde tänka på samtidigt. Lät en tredjedel ha mobilen på flygplansläge, på skrivbordet precis bredvid, en tredjedel i fickan och en tredjedel ombads lämna mobilen utanför rummet. Och så såg man på resultaten då att de som hade mobilen nära hade sämre tillgång till sina tankemässiga resurser i arbetsminnet. Likadant såg det ut på logiktestet. Och här, det var ju liksom en liten del av ens tankemässiga resurser som tycktes gå till att försöka låta bli att plocka upp mobilen. Och här är många elever som när jag intervjuar dem frågar sig, hur hanterar ni det här? När jag vänder den upp och ner till exempel, eller jag har stör ej på sådana saker. Men den här studien visar alltså att blotta närvaron drar en liten del av våra resurser. Och hur kan man då hantera det i skolan? Ja, det här har ju olika strategier för att antingen samla in dem eller inte till exempel. Jag driver ett projekt som heter Det syns inte, där vi försöker lära ungdomar om hur de kan påverka sitt eget psykiska mående, men också hur man tar tag i sitt fokuserande och ökar sin möjlighet till att fokusera på ett schysst sätt. Det här är data från i år, januari och förra året. På ungefär nästan 2000 elever från 13 till 19 år. Och då svarade 20% att de sällan eller aldrig media multitaskar samtidigt som de gör läxorna. Alltså lyssna på en podd, streama någonting på YouTube eller någonting annat som de gör samtidigt som de gör läxorna. Något som inte rör läxorna. Alltså 20% gör det här sällan eller aldrig och 80% gör det till någon grad eller mycket. Och så frågade vi också, vi hade koll på vilka skolor som hade mobilpolicy på olika sätt. Och en del samlade in mobilerna på lektionerna, en del gjorde det inte till exempel. Och då såg det ut så här. 47% media multitaskar oftast eller alltid i skolor där mobilerna inte samlades in. Och i skolorna där mobilerna samlades in som regel så var det 28% som media multitaskade hemma alltså när de gjorde läxorna. Så det tycktes vara så att den tradition eller det som de hade gjort i skolan hängde med hem och påverkade den stunden som de gjorde läxorna vid när det gäller deras multimedia-multitasking. Intressant, tyckte jag. Vi tittade på det här med vårt psykiska mående i en kunskapsöversikt som jag och psykolog Siri Helle gjorde för Minds räkning, där vi tittade på den här frågan. Hur mår unga och kopplat till deras digitala mediekonsumtion?
Och från Statens medieråd så ser vi att användandet på fritiden går ju bara uppåt och det går ner i åldrarna. Och det som man förut pratade om som höganvändning är numera normal användning. Majoriteten från 13 års ålder lägger mer än 3 timmar per dag på sina digitala medier på fritiden, alltså inte inräknat skolanvändning. Och hur påverkar det här? Jo, rent teoretiskt så kan det ju påverka på flera olika sätt. Antingen genom tiden man lägger på sina digitala medier och vad den tiden tas ifrån. Men också innehållet. All mediatid är såklart inte likadan. Utan beroende på vad man gör, vad det drar igång för tankar och känslor hos en, så kan ju det tänkas påverka ens psykiska mående på gott och på ont. Så tiden man lägger kan tänkas utkonkurrera andra aktiviteter som också är viktiga för vårt mående. Det kallar vi en indirekt effekt. Innehållet kan också påverka direkt vad vi får för tankar och känslor. Det kallar vi för en direkt effekt. Och vi ställer upp den här modellen som ett tankestöd. Vi har olika förutsättningar för att ha ett visst psykiskt mående. Som sagt, en del av det beror på våra gener. Men också till exempel vår socioekonomiska status, vilket kön vi har. Om vi har en neuropsykiatrisk funktionsnedsättning till exempel. Andra saker. Och sen lägger vi på digitala medier på det här. Och vi lägger en viss tid på det här, vilket i sin tur då kan påverka vår sömn, vår motion eller vårt skolarbete. Eller andra saker. Och så ägnar vi oss åt ett visst innehåll. Och många olika sorters innehåll oftast. Där ingenting är endast positivt eller endast negativt. Varför det här är så komplext. Men det vi såg var att framförallt blir man utsatt. Står man ut med, alltså blir man utsatt för nättrakasserier, hat och hot, så är det en väldigt stark koppling till ett sämre psykiskt boende. Sen finns det ju också tillgång till information, stöd, kontakter och allt möjligt positivt som också kan påverka ens psykiska välbefinnande. Men det här var de benen som vi ställde upp i modellen och som vi också såg stöd för. Att både tiden och innehållet påverkar. Unga ägnar sig också till olika grad i omfattning av tid. Och till exempel sociala medier beroende på kön. Så många fler tjejer lägger betydligt mer tid på just sociala medier. Så ungefär 40% från 13 års ålder lägger mer än 3 timmar per dag bara på sociala medier för tjejer. Vilket är ovanligare för killar. Och motsvarande då, många fler killar lägger mer tid på gaming. Mer än 3 timmar per dag. En tredjedel ungefär av killarna som svarade från 11 års ålder. Och det som studier har visat i stora metaanalyser är att måttligt användande tycks vara kopplat till ett bättre mående. Så de som inte använde digitala medier alls, de hade faktiskt lite högre risk för att ha depression än de som använde digitala medier på fritiden. Ja, lite lagom sådär. Lagom här då visade sig ligga runt 1 timme per dag. Och sen från ungefär 2 timmar uppåt så ser man alltså en negativ koppling mellan tid på digitala medier kopplat till ökad risk för depressionssymptom. Här kan man inte säga någonting om hönan och ägget, utan konstatera bara att lägga betydligt liksom omfattande tid på digitala medier kan ses som en riskfaktor för att vara nedstämd. Så det här behöver man tänka på. Och sträva mot den här balansen. Vi ser också i Statens medierådsundersökningar att fler upplever sig kränkta. Jag har fått utstå hot och hat och trakasserier. Och att det här är en överrepresentation bland barn som har neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, tyvärr. Och det är kopplat till ett sämre mående. Och det som var intressant var från deras senaste rapport också. Att från 9 års ålder så anser mer än hälften att deras användande av digitala medier varje vecka går ut över saker som de också hade behövt göra. Så som skolarbete, sömn och motion. Och bland de äldre så var de ännu mer självkritiska till det. 3 av 4 ansåg att det här hände varje vecka. Och i den
samlade bilden av hur det ser ut på våra skyddande faktorer, då, den här mentala tallriksmodellen, så ser vi i annan forskning att vi har ett ökat stillasittande. Så den fysiska aktiviteten hos 14-åringar har minskat med mellan 24-30% sedan 2000. Vi ser att andelen som lägger sig senare än 23.00 på vardagar har ökat markant med åren. Och förra året kom en studie som visade att 43% av 13-15-åringar uppger att de textar varje vecka på natten, alltså efter att de har somnat, och får en störd nattsömn. Och i vår egen studie då, med Det syns inte, så ser vi att det ser ut så här. 20% eller färre når sin dagliga rekommenderade motion. 25% når sömnrekommendationerna för sin ålder. 25% svarar att de har mindre än 10 minuters hjärnvila per dag. 60% säger att de sällan eller aldrig pratar med någon om sånt som de tycker är jobbigt. Fler av killarna än tjejerna. 35% deltar inte i någon organiserad aktivitet på fritiden. 20% som sagt media multitaskar sällan eller aldrig, resten gör det. Och 65% lägger mer än 4 timmar per dag på digitala medier. Så det här slutsatsen för mig kring den här studien och det som vi står inför utmaningen är balans. Hur kan vi sträva mot balans? Att vi också täcker våra behov. Det som vi vet att vi som biologiska varelser behöver för att ha bästa möjliga förutsättningar att kunna må så bra som möjligt. Och vad kan skolan göra? Många av de här tårtbitarna hör ju till hemmets ansvar, så att säga. Och vi har ett delat ansvar i hela samhället att försöka tackla de här problemen. För de är stora. I år släppte Folkhälsomyndigheten en rapport som visade att när skolan lär barnen om psykisk hälsa och hur man kan hantera psykisk hälsa, så minskar både den egna och andras inåtvända psykiska problem. Och jag hoppas att det här ska bli någonting som... Nu vet jag att alla lärare säger, åh nej, inte en grej till i läroplanerna, för att det är en tung belastning och jag har full förståelse för det. De här sakerna är så elementära för att överhuvudtaget kunna lyckas med att lära sig någonting alls. Att vi behöver se till att alla får så god kunskap och så bra verktyg och strategier som möjligt för hela livet, för att kunna hantera sitt eget psykiska välbefinnande. I den här ideella föreningen som heter Arts and Hearts, som jag driver tillsammans med andra, så har vi då det här projektet Det syns inte, där vi försöker stötta med kunskapsspridning på de här frågorna gratis med stöd från Allmänna arvsfonden och Folkhälsomyndigheten bland annat. Så vi har släppt en föräldraguide som går att ladda ner på vår hemsida. Idag släpper vi en app med en guide till att må bättre som riktar sig till ungdomar. Och podden, Det syns inte, podden på Spotify bland annat. Där kan man lyssna mer om mentala tallriksmodellen. Vi har spännande gäster, forskare som pratar om vad man kan göra med ungas röster hörda dessutom. Jag har ingen aning om hur snabbt eller långsamt det här gick, men jag stannar där. Om man är mer sugen på djupdykning, så har jag skrivit en bok om det här och det finns en rabattkod, distraherad, att använda fram till jul om man är sugen på djupdyket kring de här interaktionsmekanismerna också i hur apparna är designade. Tack för er uppmärksamhet. Jag gissar att det finns frågor. Det finns det säkert, och jag upprepar bara den där rabattkodsinformationen utifall att någon, den inte går på en skärmläsare eller någonting sånt. 20% rabatt via Natur och Kultur på denna bok med koden distraherad.